ute i Biskopsgården. Polisen kommer fram till oss utan att vi har gjort någonting. Ja, vad gör ni här ute idag då, grabbar? Inget, vi chillar. Det var inga dumheter, va? Inga knivar och droger på. Och du vet, man blir ju förolämpad på detta sättet. Du vet, vi ser dem som något auktoritärt. Någon som bestämmer över oss. Någon som försöker säga någonting. Och det vi tänker direkt i huvudet i förorten. Speciellt där pappan har en stor roll. Då tänker vi, vem fan är du? Är det min pappa som ska säga så till mig? Jag har bara en pappa. Och det är min pappa. Du kan inte komma och säga så till mig. Och så börjar jag kaxa mig emot dem. Direkt ner på golvet med mig. Han bara, vill du följa med till polisstationen eller? Vill du att din pappa ska veta om detta? Så sa jag, släpp mig och så vidare. Så körde de mig till polisstationen den dagen. Och min pappa kom dit och hämtade upp mig. Och han sa till mig, det här är inte ditt fel. Så du vet, jag tänkte, var det inte mitt fel? Det var jag som kaxade mig emot honom. Jag såg bara mitt fel i det hela. Det var jag som kaxade emot mig. Han bara, nej, jag kommer förklara detta när du blir äldre. Säger att det brinner i betongen. De säger att det brinner i betongen. De säger att det brinner i betongen. Ja, alla kan den sången. Men är det någon som gör något åt det? För allt jag hör är gråten som ekar där bland husen, där barnen lekte för en minut sen. Hör ni mig? Hör ni mig? Hör ni mig? Hör ni mig? Klart att jag hör dig bror, men någonting är på tok. Min mamma har fått nog av hjärtat som gör ont när ska de som skrattar fatta att det är i kalla fakta. De verkar vara tröga, så låt oss rappa sakta. Så många gånger förut, jag hörde sånger som en ångest i betongen. Men ingen brydde sig om det, nej, måste ta tag i. Men det här är folks hem. Det här man är varje dag. Och få stå ut med de här varje dags övervakning och varje dags poliser och varje dags saknad av en fritidsgård. Har väntat på att samlas och gör det här tillsammans. För ingen annan bryr sig om vi andras eller ej. Sanningen svider nu för tiden och gjort ett stort sätt hela tiden. Ända sen jag var i kriten. Men önskar ändå att jag kunde vrida tiden till den stunden då man ej var tvungen att vara bunden. De säger att det brinner i betongen. Ja, alla kan den sången. Men är det någon som gör något åt det? För allt jag hör är gråten som ekar där bland husen, där barnen lekte för en minut sen. Hör ni mig? Hör ni mig? Bilbränder och stenkastning, spårvagnstrafik som stängs av och polis och räddningstjänst som hotas. Sen behöver vi ha poliser som är ute i bostadsområden som lär känna människor. För att synlig och närvarande polis skapar ordning och skapar ökad trygghet och då händer det också mindre. Och är det någon gång vi ska använda våra skattemedel så är det just nu. Hallå? Det är demonstration här på Vårväderstorget nu klockan 5 som pantrarna för upprustning av förorten arrangerar. Jag kan dra det här nu hur det borde ha varit egentligen och sen hur det blev i verkligheten. Vad tycker Vad tycker ni alla som är här om att vi tar över stadsdelsnämnden symboliskt så politikerna får deras möte ute i kylan? Det bästa jag tycker om pantrarna är att de finns och visar oss att det finns en möjlighet för oss i förorten att vi har det bra och vi är lika värda som alla andra. Förorten som den ser ut idag och som man då talar om den är ju en konsekvens, ett symptom av något annat. Förorten liksom står ju inte frånkopplad samhället, utan förorten är en del av samhället. Så att om det någonstans det finns ett problem så är det ju i samhället. Bara för att vi kommer härifrån så är vi mindre värda. Tror de att vi är gangsters och vi är tuffa och vi är allt det här. Men det är inte vi alla om man lär känna en. Vad gör vi? Vet du, Göte? Det är väl det att de vill vara emot att de lägger ner ungdomsgårdar och sådana här grejer. Och att de ska vara någonstans. Okej allihopa, välkomna till denna demonstration som arrangeras av pantrarna.
En organisation som står upp för förorten, vad än priset blir. Vi som flytt hit idag och vi som föds här är inte längre rädda för att säga ifrån. Vi som lever här idag vill förändra den plats vi lever i för oss och för kommande generationer till att bli en plats fritt från förtryck. Denna process har satts igång runt omkring i världen, från Nordafrika till Nordamerika. Människor som ser bort från deras olikheter som kön, etnicitet, sexuell läggning och blir till ett. Som förstår att det krävs uppoffringar för att förändra samhället. Som säger ifrån och inte kommer ta emot mer skit ifrån politiker, men framförallt rika som styr i världen. Det är därför jag står här idag som medborgare på denna planet och med stolthet kan sträcka näven upp emot skyn och säga all makt åt folket! Folkets hus som vi har här alldeles intill oss ska stängas den 1 december i år. Det beslutet tog stadsdelsnämnden den 14 juni. Ett beslut som efter en omröstning där de borgerliga partierna tillsammans med Miljöpartiet vann med en rösts övervikt. Den rösten och det beslutet gör att Folkets hus inte får sitt driftbidrag på 750 000 kronor för nästa år och därför tvingas stänga. Så ni har blivit utkastade också? Ja, 1 december är vi utslängda. Jag jobbar där uppe och det är 15 882 personer som blir slängda ut på gatan. Så många besökare hade vi förra året. Och undrar hur de kan ta ett sånt huvudlöst beslut. För jag menar i denna stadsdelen så behöver de ha nästan varenda lokal som finns så att folk kan träffas. För det händer ju en del oroligheter där med bilbränder och även rån och grejer på torget. Det är som de säger, man släcker inga bilar med att stänga lokalerna. Det är att tutta på istället. Invånarna kommer förlora något så viktigt som Folkets hus idag. Att vi lever under stor arbetslöshet och barnfattigdom. Detta måste få ett slut. Det är folket själva som är lösningen. Att vi alla måste solidarisera oss och ta kamp här och nu. Så alla ni som står här idag och som själva bor ute i förorten. Jag ställer er frågan. Är ni trötta på politikernas lögner? Ja! Är ni trötta på att våra ungdomar ska lida för vad politikerna gör? Ja! Därför säger vi all makt åt folket! All makt åt folket! All makt åt folket! Vi vill upprusta förorten. Vi vill väl utjämna klassklyftorna liksom. Och sen gör vi det med ingång via ungdomarna. Och varför vi vill med ungdomarnas kraft. Det är liksom för att dels är det ju liksom, det är ju nästa generation som kommer att sen vara ute i samhället. Men sen också finns det en så stor diskriminering just mot ungdomar. Och speciellt invandrarungdomar. Vad jag är argast på det är politikerna också. Det är som om de snor våra pengar, våra skattepengar, eller mina föräldrars skattepengar. Det är inte så att vi får tillbaka något av det. Skattepengarna ska gå egentligen till oss. De ska sluta skära ner på lärare. Det blir bara värre. Faktiskt. Kan ni berätta lite vad som ska hända här idag? Show. Det är show. Det är bara det. Det är sånt som händer här i Biskopsgården. Annars vad heter vi? Petson United. Ja, bara för vi har en svensk i vårt lag. Okay. Så lite normalt. Vi ska ha prisutdelning för bästa spelare sen och bästa målskytt också. Frågar du oss, då kan du filma. Okej. Spelar du ett lag? Ja. Vilket lag? Baggisningsbacka. Du då? Du då? Ja, nu.
anledningen att vi gör det här just här i förorten, det är för att engagera ungdomarna i någon aktivitet också. Eftersom det tydligt inte finns någon som gör det. Så vi har då tagit på oss den rollen som Pantrarna för upprustning av förorten. Och göra någonting för ungdomarna eftersom det är brist på det. För det är också någonting som kräver att någon säger, du vet, att vi har ingenting här. För annars så blir det en acceptans och typ att det tolereras att det inte satsas på förorten. Och det är det vi också är emot. Vi måste vakna allihop och ändå kräva. För de flesta av oss jobbar eller har föräldrar som jobbar. Och det är ändå skattepengar. Och de måste ändå återinvesteras i förorten. Till de som ändå betalar skatt. Den enda investeringen som görs här är att kameror läggs upp vid fucking husen. Det är inte acceptabelt. De enda metoderna som används i förorten är reaktiva. Det är ingen som tänker hur man kan förebygga istället. Så det är sådana här aktiviteter som är bra, som behövs i förorten. Som behövs överallt egentligen, inte bara förorten. Ja, för det här, de är duktiga det här. Gupparna är fast, de är upp i ditt ass. Trött på det där, ett gupp i värld. Smycken och tar som pussy. Everything I do is finger trigger pulling niggas. So, why you being so violent? Niggas don't know me, I'm using the beat in this moment. I'm done, I can't rhyme no more. The time is over, let me go back home. So, rewind this beat, replay, pause. Everything you do is give me some applause. So easily, then we can get rid of me. To be the greatest, you neglect all the enemies. You mini-me's, just a bunch of mini-me's. Come on. Egentligen är då att försöka sprida ett budskap då vi i förorten har en röst och vi har en rätt att säga det vi tycker och känner och göra en inflytande i själva samhället också. Vi ser att vi kan påbörja någonting stort här i Biskopsgården för jag ser att det finns mycket potential och ungdomarna har mycket möjligheter och det är bara det vi försöker få dem att se så att de kan ta sina egna steg sen också. Kom upp, en applåd av segrarna! När jag var yngre också, vad var drömmen? Vad var det man... Vet, när vi gick i grundskolan, så jag vet inte hur det var när ni gick i grundskolan, men runt 5-6 så frågade de, vad är era drömmar? Gör en rangordning. 1, 2, 3, 4 plats. Jag har inte planerat någonting, men jag tar helst... Vi hade väl blivit bra undervattenssvetsare. Det är drömjobbet. Men ja, det är ju svårt att komma dit när man inte finns, när ekonomin inte håller och så vidare. Men annars är det bara... Den allra drömmen hade varit professionell fotbollsspelare, men tillräckligt, jag är för gammal nu så dags att börja jobba. Jag vill bli advokat. Om inte fotbollsdrömmen håller så får du bli advokat. Kanske om jag har möjligheten att plugga vidare till ekonom eller revisor. Min dröm är att bli snickare och starta eget företag. Det är det enda som jag kämpar för. Det finns delvis den här ekonomiska spärren som vi har. Men vi har också blivit indoktrinerade till en psykologisk spärr. Vi vågar inte drömma mer än att till exempel bara bli en Volvoarbetare. Alltså när jag blev Volvoarbetare så sa jag, shit, Volvoarbetare mannen. Jag kommer att tjäna goda cash nu. Men alltså, vi kan göra mycket mer än att bara vara Volvoarbetare. För alla här är lika kapabla som alla andra människor på resten av planeten till att göra det. Det handlar om att ge dem rätta verktygen så att de kan nå fram till sina mål. The only revolution in which the goal is a desegregated lunchtime, a desegregated theater, a desegregated park, and a desegregated public toilets. You can sit down next to white folks on the toilet.
Nej, Knalleland så är det rondell. Här är en rondell i alla fall. Bro, vi ska inte till Knalleland, vi ska till högskolan. Rakt fram. Du ser där, rakt kolla P-huset. Är det rakt fram? Det står Knalleland. Ser du Vi ska inte? inte till Knalleland, bro. Högskolan, va? Ja, vi ska till högskolan. Ja, men det ligger här. Det måste ligga här någonstans. Så när jag kom till McDonalds, vad fan? Anknytning till framtiden vi har, det är egentligen barnen. Det är inte så att man ska hålla på med mina barn och dina barn. Det handlar om att vi vill ha en fin miljö för våra barn att växa upp. Ska vi stå under eller något? Fan, vi kan inte stå här. Var ska du ställa bilen? Jag hade talat om pantrarna först liksom. Det var, jag tror jag läste på Metro, just det, jag sa det. Metro, så var det en liten spalt liksom. Så bara oh shit, så ser jag Ahmed Ibrahim liksom. Så ser jag Rodrigo, jag bara wow man, wow. Okej, jag vet inte, cool. Om jag menar allvar liksom, om att höja den här politiska medvetenheten. Vi tänker lite mer på old school. Vi går back. So pay attention, get your books, brother, get your knowledge. Cause that's the only way you can free yourself from this evil bondage. Don't feed into the nonsense, they be broadcasting. Use your common sense, cause the one gave you a brain for something. My eyes are wide open, always searching for the truth. I gather knowledge cause I don't wanna be easily fooled. You're only unstoppable if you know your enemies well. So I suggest you gather intel, then we give them hell. So rebels gather round cause we marching now. Alltså jag har bott i biskop länge, jag har umgås med allt och alla. Äldsta biskopkillarna, de som har varit med i gäng, allt det här. Så fort man har varit med dem en dag, det är ju stämplat som en kriminell. Spelar ingen roll, även du jobbar, pluggar. De trakasserar dig. På vilket sätt trakasserar de? Alltså även när jag går ut med min mamma till stan. Typ, ja, är det här i Göteborg? Ja, i Göteborg. De ser mig, bam. De förföljer. Så du har gått med din morsa? Ja, i stan så har polisen kommit fram? Ja, jag har blivit gripen. Så de säger, ja, du är misstänkt för misshandel. Jag säger, vem har jag misshandlat? Jag har varit i stan med min mamma. Ni kan kolla över alla övervakningskamerorna. De säger, nej, du är misstänkt. Du måste åka med. 3 dagar, jag sitter anhållen. 4:e dagen, de säger, ja, det är ingenting. Du har lagt ner brottet. Du har lagt ner? Det är ingen, alltså, ber de om ursäkt? Ingen. Fick du några pengar för att du satt frihetsberövad i 3 dagar? Man får inte pengar, det är när man sitter häktad. Satt du frihetsberövad i 3 dagar i häktet? 3 dagar, i Aminogatan har jag suttit. Ja, jag har suttit flera gånger i Aminogatan. Hur berättar den miljön i 3 dagar? Hur såg den ut? Var det ett rum? Var det ett hus? Hur såg det ut? Du sitter i ett litet rum. Det är en madrass, du får en filt, inte ens en kudde får du inte. Alltså du får maten tvärdåligt, allt tvärdåligt. Vilka är det som jobbar där? Är det poliser då som jobbar där? Det är kriminalvården. Kriminalvården? Ja. Vad har de för bemötande mot dig där? Alltså så fort du kommer dit, de ska ta på sig handskar, typ. De ska alltid leka, typ, du är smuts, jag vill ta med mina rena händer. Du känner så? Ja, de tar på sig handskar, de ska visitera dig. Redan polisen har visiterat mig, de har inte hittat. Vad menar du när de tar på sig handskar? Typ att man blir smutsig när man hälsar på ja, dig? Typ, ska de hälsar med handskar på. Vad sa du? De hälsar med när de har handskarna på sig. Jag säger, jag vill inte hälsa på er. Då de tänker att jag är kaxig person. Exakt. Då kör de våld mot mig. Exakt. Jag kan inte göra någonting. När du sitter här i 3 dagar frihetsberövad, hur känner du dig som människa då, efteråt? Alltså, hur ska jag känna mig? Då jag tänker, okej, fuck it. Jag tar den vägen, kriminella vägen. Om de vill köra så, jag kan också köra så. Det finns vissa poliser, de kommer dit bara så. Alltså när de jobbar, de kommer dit. De bara står där och pratar med oss, helt vanligt. Som jag och du, vi kan sitta och prata. De sitter och pratar med oss. De gör ingenting. Men deras kollegor kommer, de säger, vi ska visitera er. Vi säger, vi har stått med era kollegor. Vad har vi gjort nu? Nej, vi har fått ett samtal. Anonymt samtal. Så man tänker, hela tiden har fått anonymt samtal. Visa mig vem som ringer. Så de säger, du är uppkäftig, du måste åka med till stationen. Du ska ta pisseprov. Allt det här, hela tiden pisseprov, misstänkt. Så var jag Aminogatan 3 dagar, sen man kommer ut. Så de säger, det är godkänt, det är han. Då de vet, okej, vi måste visitera dig. Då jag vet att de ska visitera mig. De ska kolla efter kniv eller pistol eller knark i fickan. Alltså, fast jag har aldrig åkt fast med knark i fickan. Jag har aldrig hållit på med knark eller någonting, jag hatar knark. Lagen som den är idag, den är för luddig. Det man använder till exempel en uppdrag granskning, PL13. Du stör allmänna ordningen. På vilket sätt?
Bara för att du ser... är högljudd, du hänger med fel personer. Du ska följa med ut. Och vad man gör i Backa, det är att man kör ut dem till industriområden. Mitt på natten, man är barn. Jag har till och med varit med om det där. Fast det var inte i Backa, utan då körde mig bort till Mölndal. Sen på natten jag fick gå hem därifrån. Vi gör samma sak i Borås. Vi hade någon som kallas för mördarbilen, om jag nu ser rätt. Så kan de köra bort det långt och lägga så... Ridhuset där. Ja, ridhuset långt och så lägga telefonkatalog på det. Du vet. Och sen slår det med betong och så de får det inga marker, ingenting. Rocking around a lot of fellas. Now how y'all doing? Soulless than the motherfucker. The streets sweeping nations and controlling industries. Så är det, men såna grejer är man som person idag, som en invandrare, måste ha i bakhuvudet att det kommer hända. Och det kan hända mig när som helst. Förstår du? Alltså liksom att jag blir chockad oftast när jag blir tagen så här i Borås. Men sen så kan det vara att jag vet att de kommer stoppa mig. De vet att de kommer ställa de här frågorna. Jag vet att de kommer kolla igenom med all den här skiten. Jag står och bara kollar på dem och ler. Om jag inte ser någonting emot, då har de ingenting på mig. Om de skriker på mig, då bara skrattar jag bara. De kan inte slå mig för att jag skrattar. Det är för att jag håller käften. Jag bestämmer själv mina ord. So pay attention, get your books, brother, get your knowledge. Cause that's the only way you can free yourself from this evil bondage. Don't feed into the nonsense, they be broadcasting. Use your common sense, cause one gave you a brain for something. My eyes are wide open, always searching for the truth. I gather knowledge cause I don't wanna be easily fooled. You're only unstoppable if you know your enemies well. So I suggest you gather intel that will give them hell. So rebels gather round cause we want to... Saker och ting handlar egentligen inte om hur mycket man upplever som person eller hur mycket poliserna gör. Poliserna kommer alltid vara poliser. Alltså människor kommer alltid missbruka lagen. Alltså makt är makt. Alltså makt är något som en människa inte kan ha i sin hand liksom, för man kommer alltid missbruka det. Vi har ju väktare på kvällen som åker runt i alla skolor och områden och kollar läget. Och sen har vi poliser också som åker runt i skolor och kollar läget. Och det blir mer som en öppen anstalt till slut. Vi har ju kameror, vakt, polis. Så när ska det sluta det? När ska det få ett stopp? För det blir för mycket till slut. Det är som vi bor i en anstalt. Det är som vi sitter inne, hela Biskopsgården sitter inne. Polisiära insatser är ju kortsiktiga. Polisen är till för att bekämpa brott och inte förebygga brott. De som förebygger brott i samhället är ju sociala instanser. Liksom. En fungerande välfärd, fungerande skola, fungerande dagis, fungerande fritidsverksamheter. Då är det som att polisen ska vara där och förebygga brott. Och då har vi en polisstat. Sånt säkert. Jag vill att det ska bli bråk alltså. Det kan inte bara bli revolution här och nu. Man kan se nu liksom, det ökas med polisinsatser. Varför? För de säger att det går inte att kontrollera dessa människor. Det ligger i deras natur. De sätter upp kameror, 20 stycken kameror i fiskvädersområdet. Alltså man försöker minska så mycket som möjligt på statens sociala service. Och öka polisiära insatser. Det är inte bara liksom liberalism, utan det är en extrem form av liberalism. Det fungerar inte. Det kommer inte fungera. Det kommer bli kaos. Om man inte känner sig liksom inkluderad i Sverige och i Göteborg, i det samhället man lever i. Och man hela tiden påminns också om det eftersom polisen är där. Varför skulle man ha förtroende för skolan? Varför ska man ha förtroende för en fritidsgård? Jag litar inte på er, man. Nej, gå bort. Jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Men jag har inte på mig. Vad gör du? Vad gör du? Du kläcker min fucking arm. Släpp mig! Lyssna, det finns ingen rätt i det här jävla rättssystemet. Vi har ingen rätt här. Lyssna, det står 20 poliser för någonting man inte ens har gjort. Men jag tror konflikten är egentligen mellan samhället och ungdomarna. Sen är ju polisen den förlängningen av samhället. Där den får yttra sig, den här våldsapparaten liksom. Så jo, det där interaktionen kanske möts, men den egentliga konflikten skulle jag säga är samhället och ungdomarna liksom. Istället för att sätta upp kameror, istället för att hämta fler poliser och väktare, så borde de satsa på oss ungdomar. Och lägga typ en fritidsgård, en eller två, en räcker, men två hade inte eller varit dömt.
Men en i alla fall som vi kan samlas och du vet, istället för att sitta ute på gatan eller vara ute på gatorna, så vara där och du vet, under vintern också, det hade varit skönt för det är kallt. Det är inte det varmaste landet här i Sverige. Att ha en fritidsgård är samma som att man erkänner att det finns invånare. Det finns unga invånare och det blir ett... Man gör ett statement genom att man visar att man satsar på den här gruppen och försöker visa någon slags öppenhet. Liksom så här. Det är väldigt viktigt, tror jag. Tar man bort och stänger ner saker hela tiden så är det lika mycket ett statement att man skiter i dem. Att de finns inte, alltså som att man erkänner inte existensen av människor ungefär. En fritidsgård är ett ställe där ungdomarna utvecklas som individer. Jag själv utvecklades när G-spot fanns. Då det var individer som tog detta beslut att jobba ideellt med ungdomarna. De själva var ungdomar. Så liksom stället var ju unga för unga. Och det är det som är så liksom vackert. Att det finns människor som jobbar för unga. Och de är unga själva. Vi kommer ha läxhjälp, vi kommer ha föreläsningar som jag sa. Vi kommer ha education program. Vi kommer få ungdomarna att bli bildade. Det är hur mycket som helst som utbildning kan bidra med. Så utbildning, det är nog det viktigaste. Du hittar oss längst ner i pyramiden. På fabriker är jag. Vi ska till ett politiskt möte idag. Och vi ska få svar på tal. Brott så här är mitt namn Bassam Zeidan. Född i Biskopsgården, uppväxt i Biskopsgården och kommer dö i Biskopsgården. Men jag kommer inte dö i någon kriminalitet utan för social rättvisa. Jag kommer kämpa till döds för att få Biskopsgården att bli en bättre plats att leva på för mina systrar och bröder. Om ni står med oss i kampen så gå med oss i kampen. Gå med i pattrarna och gör en förändring. Då har jag gjort. All makt till folket, all makt till folket, all makt till folket. Var ska vi öppna? Fritidsgården! Vart någonstans? Biskopsgården! Var ska vi öppna? Fritidsgården! Du hittar oss ute på gatorna. Vi organiserar med kamraterna. Du hittar oss alltid bland plattarna. Labyrint, du vet, du hittar oss i stadierna. Du hittar oss i trakten. Här får ni chans att säga tycka till om de ärenden som vi tar upp idag. Som ni vet så sedan februari har vi tanken haft som huvudmål att öppna en fritidsgård för äldre ungdomar i Biskopsgården. Från att ha haft 8 fritidsverksamheter har nu då Biskopsgården knappt någon kvar och ingen kvar för äldre ungdomar. Och vi gör detta helt gratis. Vi har gjort detta i 5 månader nu. Vi har kämpat för detta i 5 månader helt gratis. Vi har tagit pengar från vår egna ficka för att få detta igång. Så det är därför vi behöver en respons, för detta är allvarligt. Det är seriösa grejer som håller på att ske. Vi har ju också lämnat ett uppdrag till förvaltningen att vi vill se en fritidsgård i Södra Biskopsgården. Och de har ju då under några månaders tid letat. Och både hittat och inte hittat, kan man säga. Så ni har gett dem uppdrag, de här tjänstemännen från fritid, att söka upp lokaler. Det gjorde de till oss. Ja. De gav oss förslag på en lokal som är i anslutning med förvaltningsbyggnaden. Inte det spot, fast på andra sidan där gamla barn- och skolkontoret låg. Ja. Där de hade en hyra på 700 000 kronor. Och detta förslaget kom själv från förvaltningen. Vad vi gjorde sen, vad vi fick sen ett svar från förvaltningen efter vi sa att vi ville ha den lokalen som de lagt själva fram som förslag var att de sa nej, den här lokalen är för dyr för att vi har för lite pengar. Men hallå, varför ger ni den lokalen från första början som ett förslag? Och sen när vi sa så här, har ni ens ringt upp och kollat om ni kan göra någon deal med dem, någon överenskommelse? För det är trots allt ett kommunalt bolag som äger de här lokalerna. Mm. Och de sa, ja men vi har ringt och kollat med dem. Då tog jag telefonen direkt och ringde upp till Göteborgs lokaler. Och de sa att de inte hörde någonting av förvaltningen. Alltså inte ens ringde och så han ringde upp. Alltså ni är ju ändå mer ansvar på oss än vad ni tar på er själva. Alla andra kommuner har ändå i alla fall minst en fritidsgård. Vi har inga, jag kan inte gå någonstans. Vad ska jag vara? Ska jag hänga på mitt torg eller? Om inte det hade funnits fritidsgårdar och sånt för ungdomar skulle det inte vara så många bilbränder som det var. Ja. Där de haft någonstans att vara. Mm. Ja, politikerna säger och säger ja men vi vill som ni och så här. Men det hänger på lokaluthyrarna.
Och då har vi kommunala lokaluthyrare som bostadsbolaget Poseidon och Göteborgslokaler i Biskopsgården. Och de har flertalet lokaler som står tomma. Men de vill inte hyra ut till ungdomsverksamhet. Och det är väldigt märkligt tycker jag hur ett kommunalt bolag kan neka någonting som är till för invånarna där liksom. Om det är så att ungdomar förknippas med stök eller om det skulle förknippas med att det skulle ske någon så här vandalisering, det vet inte jag. Eller om det bara är att man helt enkelt inte ser att det skulle gå med vinst eller vad. Jag vet inte vad det är. Men det är jävligt skamligt i alla fall att ett kommunalt bolag inte kan avsätta lokal för ungdomar. Hur kommer det sig att våra ungdomar kan inte prestera lika bra som de inne i stan kan göra? Varför är det inte lika hög nivå på utbildningen? Varför finns det mer kriminalitet här? Varför agerar människor på detta sättet? Och det handlar om förutsättningarna. Så pantrarna, vi arbetar för att få lika förutsättningar. Så som de är inne i stan. Och om de får det, så kommer det bli lika resultat. Oundvikligen. Vi tror på den här linjen eftersom vi anser att alla människor är lika värda och lika kapabla. Hej, kolla grym! Bara en runda, han kan hända liksom. Kolla! Om dessa ungdomar själva kan lära sig att artikulera och formulera och se problem och kunna liksom se samband och tror att den kraften kan sen användas för att jobba politiskt. Vi vill att ungdomar och bosatta i förorten ska ta tag i sina egna problem. De måste sätta finger på vad det är för saker som orsakar de här problemen. Och detta kan man endast göra genom att höja en politisk medvetenhet. Man blir ju inte hörd som ungdom heller. Speciellt inte typ för man kommer från en förort och så. Då blir man inte hörd. Då väljs man bort. Oftast. Och det är också mycket svårare för oss att skaffa jobb och sådana saker. Till exempel ett extrajobb hade typ hjälpt jättemycket. Till exempel för många. Alltså det är inte så att alla har ju inte pengar så ett extrajobb typ hade hjälpt dem jättemycket. Man kanske tänker att det här ser bättre ut. Men jag vill inte att någon sån där ska jobba här. Och det är mycket fördomar bara på grund av namn. Man möter ju inte personer. Det kan vara någon som heter vad ska jag säga, Jihad Abdul eller någonting, du vet. Alltså någonting som låter jättekonstigt i deras öron. Men så pratar de jättebra svenska, jättetrevliga och så. Men de möter inte personerna, de ser bara sevigt. Torslandas tjejer är inte snälla. De ska alltid lägga i kontakt. Jävla blatte. Varje gång jag mött Torslande. Jävla blatte. Och jag har ändå mött stora tjejer. Jävla blatte. Ja, jag är en jävla blatte. Så är det. Vad ska jag göra? Är det på skämt eller? Nej, det är allvar. Så går man in i närkamp. Och jag är inte snäll. Är det närkamp så är det boll. Jag vill ha boll. Och så går man in. Jävla blatte. Jag vill ha bollen. Okej, en blatte. Så. Jag tror att det är väldigt svårt för det första att skilja klass i Sverige från etnicitet. Varför vet pantrarna är liksom för att det kommer från den svarta pantrarna i USA liksom, med den kampen. Och det var ju en klasskamp som var så här, sammanknuten med den antirasistiska kampen. Svarta pantrarna i USA, alltså jag tycker de var så otroligt ambitiösa i sitt arbete. De satte verkligen hjärta och själ på varje grej de gjorde och varje aktivitet de införde. Inte bara det, utan de fick även människor att se att
People learn by observation and participation. Och det folk kollar på oss och sen praktiserar det. Och det är det som är grunden. Du vet, det är grunden till hur folk arbetar överhuvudtaget. Det är att folk kollar på någon, lär sig ut av det och sen gör det själv. In between, you're either free or you're a slave. There's no such thing as second-class citizenship. That's like telling me you can be a little bit pregnant. Så politikerna, de säger att inte de är rasistiska och att inte man ska vara rasistisk och alla är lika värda. Men det är ju inte så. Om hade alla varit lika värda så hade det inte funnits de med pengar. Och alla hade varit lika, alltså ekonomin hade varit samma hos alla. Men de håller det för sig själva, men man märker att det är ett rasistiskt beteende. För det är inte så man behandlar människa. Man sätter inte upp kameror och har poliser runt om en person hela tiden. Det är inte så att vi är hundar, vi är också människor. Det ska låta väldigt tolerant när man då snackar om att det finns enskilda individer. Som nu då med Backa exempelvis. Ja, men vi får ju komma ihåg att alla bränner ju inte bilar. Faktiskt, de flesta som bor i Backa, de är skötsamma. Den skötsamma invandraren. Det blir som att man förnekar att det finns en stigmatisering eller diskriminering av hela resten av det området. Jag tänker att där står jag ideologiskt motsats till ett individsamhälle. Liksom. Det finns inte individer bara som gör fria val. Liksom. Man bortser ju helt från maktstrukturer och tillhörigheter och kollektiv och gemenskaper. Alltså man bortser från allt. Så här. Jag tänker på Thatchers citat nu hela tiden. Vilket? Ja, det finns inga samhällen, det finns bara individ. Och deras familjer. Mycket av, alltså det handlar om en ideologi som de har. Det handlar om vilka glasögon de har på sig. Och utöver de glasögon de har på sig så kommer de göra vissa förändringar i samhället. Dessa människor har en människosyn där de anser att människan gör vissa saker eftersom den ligger i dess natur. Vi ser saker omvänt så som det var på 70-60-talet. Vi ser det tvärtom. Vi säger att information kommer till människan och människan agerar utifrån den informationen som kommer. Var ska vi öppna? Fritidsgården! Vart någonstans? Biskopsgården! Var ska vi öppna? Fritidsgården! Vart någonstans? Biskopsgården! Vårt nya hem. Var ska vi öppna? Fritidsgården! Vart någonstans? Biskopsgården! Var ska vi öppna? Fritidsgården! Öppna! Fritidsgården! Vart någonstans? Biskopsgården! Var ska vi öppna? Fritidsgården! Biskopsgården! Det är nu tredje gången vi träffas under de här förhållandena. Och för varje gång blir vi mer och mer frustrerade och önskar det vore sista gången vi sågs här. Att mobilisera en stadsdel, att organisera ideellt, att samla krafttag och att stå här med så många samlade viljor och behov är ingenting vi gör för skojs skull. Det är ett måste som vi åtar oss som kompensation för era brister. Totalt är vi många hundra som ni ser. Och med namninsamlingen vi gav er i våras, tusentals som gång efter gång önskar att få våra medborgerliga och mänskliga rättigheter tagna på allvar. Beslut efter beslut fattas över våra huvuden som för er verkar kostnadseffektiva, lätthanterliga och konkreta, men som faktiskt är diskriminerande och kortsiktiga. Vi talar bland annat om kameraövervakningen. Ni ska sätta upp 10 nya kameror på Vårväderstorget. Ökade polisinsatserna, nedläggningen av Folkets hus, nedskärningar i skolan och att ni fortfarande inte har öppnat en jävla fritidsgård. Invånarna i Biskopsgården känner att området med de här kamerorna håller på att förvandlas till en öppen anstalt. Är det så ni skulle vilja leva eran vardag?
Nu kan man inte ens handla på Willys utan att kameran kommer följa efter ens matkassar. Man kommer inte kunna gå in på biblioteket och låna en bok utan att ett tekniskt öga följer efter den. Vad sägs om att ha dialogpoliser här inne på våra möten istället för på torget bland ungdomar så de kan säkerställa våra medborgerliga rättigheter? Så att inte flera brottsliga beslut tas över våra huvuden. För vi är trött på att bli behandlade som potentiellt kriminella och opålitliga. Många av oss som är här väntar till exempel fortfarande på den utlovade fritidsgården. Och jag som själv sitter med i dialoggruppen har tröttnat som in i helvete. För jag vet att det fortfarande handlar om diskriminering. Man säger att det kanske inte passar sig för det är stökigt med ungdomsverksamheter bland bostadsområden. Och att det handlar om prioriteringar. Om prioriteringar menar jag pengar. Vi snackar 700 000 om året. Är det för mycket att begära? Det tror inte jag. Inte jag heller. Nej. För att det här, alltså det går för långt. Och nu är vi här jätteupprörda allihopa. Och förra gången vi var här så sa ni, gud vad kul med entusiasm. För ännu en gång säger vi, det här är för fan inte entusiasm. Det här är frustration på allra högsta jävla nivå. Den här byggnaden tillhör oss lika mycket som er. Och det här kanske är en arbetsplats där ni kommer till någon gång i månaden. Men det här är folks hem. Det här man är varje dag. Och får stå ut med de här varje dags övervakning och varje dags poliser och varje dags saknad av en fritidsgård. Och vad som gör mig extra förbannad är att ni har precis beslutat att torsdag ska ni öppna en fritidsgård för äldre ungdomar 16-19. Något som fortfarande inte fattas här sedan 2009. Ja, jag är så arg så jag lämnar över till Rodde. Som Majsan precis sa, så är förtroendet för det väldigt lågt just nu. Det satsas inte på förorten som det borde göras. Istället blir Folkets hus nedlagt. Våra föreningar och ungdomar här är utsatta för kyla. Det verkar inte som om ni tar hur allvarligt det är. Att vi varje år är tvungna att vara ute i kylan. Spelar det någon roll för er, eller? Så det blir bilbränder. Så det är därför nu, jag har som ett förslag här för alla, att vi tar över stadsdelsnämnden symboliskt och skickar ut politikerna till de borden vi har ställt här ute med namnskyltar. Vad säger alla här? Ja! Oss för kyla varje år. Ni tar inga bekymmer, ni tar inga beslut, ni har inga mål. Och ändå så står ni här nu. Vi har ställt ut bord så ni vet hur det känns att vara ute i kylan. Kommer ni lyssna på folket här? För det kanske blir lättare att ta beslut om ni själva får uppleva hur det kommer vara för våra föreningar i framtiden. Så om vi inte kommer ha något Folkets hus, så kommer vi inte ha någonstans att samlas på. Vilket innebär att ni håller på att skicka ut hela Biskopsgården ut till gatan. Men det är ju så här. Men alltså det är inte acceptabelt. Så frågan är nu från er vuxna nu. Kommer ni ta ett ansvar och visa att ni verkligen vill och känna på hur det är att ha ett möte utomhus? Eller kommer ni vara politiker och stanna kvar här? Och visa att ni verkligen inte bryr er vad folket tycker? Ja, ska vi säga något? Ja. För närvarande så pågår det ett arbete ihop med pantrarna om att hitta en lokal. Och det är ju ni delaktiga i. Och jag tycker där har vi ju gått er till följd jättemycket. Och vi har letat febrilt efter just en möteslokal någonstans. Ja, vi har letat febrilt. Ja, och även förvaltningen. Vi har ju ett gemensamt jobb ihop, men det kan man säga. Då har vi verkligen lyssnat på er. Det var ni som kom med förslaget och vi öppnade upp så att säga famnen och sa okej, gärna ska vi ha ett samarbete kring den här frågan. Och det pågår ju det, men vi kan inte trolla fram med knäna en lokal utan det... Nej. Men ni kan ju besluta om att inte stänga ner en ytterligare lokal som Folkets hus. Eller ni kan besluta om att riva upp det här med kameraövervakningen som folk är emot. Bara för att det beslutet ni tog nu, det grundar sig i de besluten som ni tog i Friskväderstorget. Det är helt andra omständigheter. Det här är ett öppet torg för det första. Det andra var liksom en stängd soplokal. Menar du Folkets hus eller? Nej, nu menar jag kameraövervakning. Okay. Ja. Alltså det finns ju mycket att välja mellan. När det gäller kameraövervakning så är ju inte nämnden har ju inte sökt det utan det är ju fastighetsägaren på torget har sökt kameraövervakning och så ska det sen gå in till Länsstyrelsen. Men det är då ni som har beslutat? Vi har inte tagit några beslut i den här frågan. Vi har inte tagit beslut. Vi har tyckt till om frågan och vi hade ingenting att invända mot det. Ja. Men det är inte vi som har tagit beslut. Ja, men nu fråntar ni er hela ansvaret. Vem är de inte politiker som ska kunna säga till? Men jag kan inte ta på mig någonting som jag inte har så att säga beslutat om. Kamerabevakningen. Men fråga folket då först. Vill jag ha kameror här? Nej! Jag vill ha kameror här! Nej! Här har ni underlaget.
Vi har satt ut bord och allting. Det är så ni får uppleva hur det kommer vara. Det finns kaffe också där ute. Det finns kaffe, smörgås, allt där ute. Ni måste säga innan årsskiftet ska Pantheon ha en fritidsgård. Punkt slut. Då kommer vi få det. Det är ni som sätter press fortfarande på förvaltningen. Förvaltningen jobbar för er och inte tvärtom. Nej, alltså det är inte vår egen förvaltning utan detta är en annan förvaltning som är fristående från oss. Det är även luncher som de har betalat från våra skattepengar. Vi har kämpat flera månader här för de här ungdomarna ska ha en plats att vara på. Sätt kameror hem hos dem. Och de här ungarna kan inte stå här ute och frysa. Det funkar inte. De kan inte stå i svala. Det fungerar inte. Vi tog det här initiativet för vi såg att ungdomarna behöver ett ställe att vara på och utvecklas. För vi vet att fritidsgårdar är ett ställe för människor att utvecklas. Det är en byggsten för ett samhälle. Så var vänliga och kom ut och lyssna på vad folket säger. Är ni inte folkets valda? Är ni inte representanter för folket? Så kom ut och kom och tala med folket så alla kan höra er. Just nu är det bara de här framme som kan höra. Det finns otroligt mycket folk. Vad är rädda Matta? Öppna! Nej, jag har inte en väg till er nu. Matta! Ja, varsågoda. Vad har ni för argument för det? För att stänga ner Folkets hus? Folkets hus fick ansöka om bidrag precis som alla andra föreningar. Precis på samma villkor som alla andra föreningar. Ja. Och de uppfyller inte de kraven med tanke på att de inte driver egen verksamhet. De hyr ut lokaler. Men vad är det definition? De har ju en styrelse. De har ju en förening. Folkets hus har ju en förening. De driver ingen egen verksamhet. Men vad är den verksamheten då? De hyr ut lokaler. Det går det så jävla snabbt när ni stänger ner saker men så jävla svårt att starta upp nya. Exakt! Fritidsgården är inte själva lösningen till problemet. Det vet vi. Det är inte lösningen till problemet. Men att vi förstår att jobba med ungdomar är lösningen till de framtida problemen. Som man vill förändra, man vill göra förändringar. Bara för att det är en fritidsgård så betyder det inte att det gör allting bättre. Man måste fortsätta där så att det blir bra. Så att vi känner oss en del av samhället. Ja, men typ. Hur skulle det vara? Det är att man inte behöver få så här blickar och så här, är du från Biskop eller är du från Backa, är du från Angered? Utan, jaha, är du från Biskop, jag är därifrån och lalala. Så att det inte blir så här fördomar direkt och så här spiga kommentarer. Det är helt sjukt. Det finns inte en enda fritidsgård i den här stadsdelen. Alltså ungdomarna, de hänger ute i Svalen. De blir rekryterade utav gäng. Alltså det är imitationskort. Kom och rekrytera vårt folk. De säger till oss politikerna, ja men det här är inte liksom ungdomar som gör detta, det är gängen som gör det. Men vilka består gängen utav? Det är ungdomar och det finns en grogrund. Fattigdomen är alltid en grogrund för kriminalitet. Det har kommit fram att ni ska få vara i vårbilden på de tiderna som är lediga. Men det är inte lösningen, det har inte ens varit kravet. Nu ska ni inte vara någonstans. Men det är inte det kommer kravet. ta lång tid att få en lokal. 2 år, 3 år kanske. Hur kommer det sig att de i Isbot fick sin lokal direkt då? Vi ska inte påstå en dialog. Vi kan ju inte ta en lokal som inte är våran. Vi måste ju lösa det med de som äger lokalen. Ja, vem är det som äger gå lokalen? in i någon annans hem. Det är inte Göteborgs stad. Vadå annans hem? Det är vårt hem. Det är Göteborgs stad som äger den lokalen. Det är kommunalt ägt. Ja, men det är en annan förvaltning. Jag vet men alltså det Då måste det ju lösas med den förvaltningen. Politiker, ni sitter på toppen. Det är så demokrati. Jo, demokrati fungerar sådär. Inte just ni kanske, men de i kommunen. Men demokrati fungerar sådär. Så ni sitter på toppen, ni är folkvalda och vi ska leverera våra budskap till er, våra krav, våra förslag. Och så ska ni försöka implementera det här i praktiken. Då kan du inte säga så här, nej men det är någon annan grupp
där borta som inte kan göra, och det är det som är problemet. Hallå, eller? Ja, men därför har vi Det är ju bortförklaring. Nej, för därför har vi ju gett Men jag har inte gett dig någonting. Det är en under varaktig tiden. verksamhet. Alltså det är jättekonstigt att vi ska gå till en plats där folk redan arbetar och vi ska arbeta gratis. Alltså hur låter detta i ditt huvud? Förstår du vad jag menar? Arbeta gratis. Ja, Vi ska ju bedriva er verksamhet i den lokalen. Det finns ju folk som arbetar på Vårvindens fritidsgård, eller hur? Exakt. Ja. Och ni vill att vi ska gå dit också. Ja, och använda de lokalerna. Och använda de lokalerna ideellt. Tycker inte det är lite konstigt? Ja, gratis. Ja. Ja, tycker inte det låter konstigt att vi ska börja konkurrera med dem? Sen kommer ni säga, ja men ni kan ta det där helt och hållet sen och kasta ut de arbetarna och jobba gratis. Förstår du vad jag menar med det? Alltså ni tar emot er själva. Ja, alltså vi behöver inte ens debattera med dem. De är som en vägg. Ja, vad fan, ni slösar ju massa pengar på jävla luncher. Ni säger till mig att vi inte har pengar. Ni har pengar! Ni betalar 4 miljoner till en tunnel. Så ni har inte pengar. Luncher, ska jag dra upp alla papper eller? Ska jag visa dig dem? Jag kan visa dig dem om du vill. Elite Plaza restaurang har ni gått och ätit på? Elite Plaza hotell för 30 000. Ja, 30 000. Det finns allmänna handlingar. Nej men fortfarande, ni har gjort det. Ja. Det står på papper. En politiker den börjar i stadsdelsnämnden. Eller i någon av de här facken som man kallar det. Alltså typ byggnadsnämnden eller någonting så. Så det är ett sätt för dem att avancera. Och det är fakta. Människor som har utfört stora nedskärningar eller besparingar som de kallar har kommit högre upp i karriären. Alltså om man inte har varit med om någonting innan så känns det väl onödigt. Om man inte är sån som bryr sig om andra så känns det väl onödigt för dem att det kan skita i det typ. Så om man har varit med om mycket så det är oftast en stor drivkraft till att man blir politiskt aktiv, kan jag tänka mig. Man har sett orättvisorna. Ja, typ. Ja, precis. Föds man med en silversked i munnen så är det inte samma sak som om man inte föds med så mycket. Det krävs ju liksom en större förändring på samhällelig nivå där vi minskar klassklyftorna istället för att öka dem. Det ska vara givet att i alla stadsdelar ska det finnas fungerande verksamheter för alla grupper som bor där. På debatten som vi var med på så sa den här kristdemokraten: vi kommer lösa samhällsproblemet genom goda värderingar. Alltså vi ska bara lära de här människorna att du ska inte vara dum. Du ska lyda. Du ska göra detta och dittan. Och så kommer det lösa sig. Men det kommer inte att lösa sig. Så länge man inte ändrar på de komponenterna i systemet som formar människan som är centrum i det, så kommer människan att bete sig på samma sätt. Det spelar ingen roll om de skickar in poliser och backar på några ungdomar och liksom på något sätt visar upp sig och gör dem rädda. Det funkar inte. Och det har vi redan sett i London. Och jag tror faktiskt att Sverige är på väg åt det hållet. För det är konsekvenserna när de som är där uppe får mer och de som är där mindre får mer. När distansen ökar. Och speciellt när den ökar kraftigt. När människan känner en kraftig förändring i sitt liv. Då märker folk att det finns inget att kämpa för. Då kan vi typ lika gärna släppa oss och typ köra som vi ville typ från början, eller vad man ska säga. Det kommer bli kaos, som alla här säger. Och det blir inte bra, tror jag inte. Jag märker stor skillnad nu när jag var ungdom. Och de här ungdomarna, de har ändå format ett politiskt medvetande. De kommer till mig och säger, när ska det bli revolution? Jag visste inte ens vad revolution var när jag var i deras ålder. Jag kunde inte sånt. Men det är bara för att det är just det de talar om i media nu, det som händer i Nordafrika och så vidare. Det fastnar i deras huvuden. Och nu när de ser oss också, de ser ett praktiskt exempel som är nära dem, som de ser vardagligen. Nu har vi ändå pantrarna och det har ändå hjälpt en hel del. Men om det fortsätter att de inte ger några pengar till lokaler, att de fortsätter dra ut på möten och sånt, så tror jag faktiskt att om några år kanske, om ens det. Ser man Europa idag så går det ju åt ett hårdare håll liksom. Jag tror att det är ett bra tag framöver kommer fortsätta att gå åt det hållet även i Sverige faktiskt. Men jag tror också samtidigt att det
i sin tur resulterar i ett aktivare liksom, ett aktivare folk, människor som inte längre orkar vänta liksom, på de här stora besluten och ska vara beroende av de här stora människorna som tar de här stora besluten. Vilket sen kanske då i sin tur kan kanske återta makten, förhoppningsvis. Jag kommer inte ihåg vad hon hette, hon från GP. Hon sa det... Ja, men... du kan väl inte hålla med om att de bränner bilar i förorten? Men jag sa, jag håller inte med dem, men jag förstår dem. Jag förstår varför de gör det. Det är en protest, det är ett sätt att yttra sig på. Han sa, men det är en liten klick som gör det bara. Det är inte bara en liten klick som gör det. Hela förorten protesterar just nu. Men vi protesterar på andra sätt. Vi gör det också. Varför visar de inte oss? Vi organiserar ungdomar. Vi är större än den där lilla klicken som de visar. Vi protesterar på ett annat sätt. Det finns andra som har liksom bildat massa nätverk som arbetar mot nedskärningar. Så hela förorten protesterar. Det kommer verkligen bli krig. Och det kommer inte ens finnas stopp för det. För det var deras misstag och sen då finns det inte något. De kan inte direkt skylla på oss i förorten. De får skylla sig själva. Om det blir krig här i förorten, de får skylla sig själva. För det är de som har startat kriget. De får avsluta den också, om det är så. Men det håller på att koka just nu i förorten. Ungdomar kommer fram till mig och säger, ska vi göra någonting eller? Alltså bara säg till oss så kommer vi börja göra kaos här. Vi kommer börja bränna bilar och sådär. Så nej, vi ska inte använda sådana där metoder. Det gynnar bara fel personer. Främlingsfientliga. De kommer säga, kolla, invandrarna bränner bilar. De är inte civiliserade. Så bara lugna dig. Vi ska agera organiserat. Fritidsgården! Biskopsgården! Fritidsgården! Biskopsgården! Fritidsgården! Biskopsgården! Grabbar, vi stannar och var tysta så vi lyssnar. Vad har de något viktigt möte att säga så vi ser vad de pratar om. Så är ni snälla, tack. Varsågod, prata. Du kan använda den megafonen med. Kolla, han är här då. Ja, men vi ska lyssna nu på det då. Är det så att vi inte kan hålla mötet här, då måste jag så säga avbryta mötet. Vad menar du att du ska avbryta mötet? Vi kan hålla mötet här inne. Ja, vem har du möte med? Eller handlar det om oss, eller handlar det om dig, eller handlar det om vem? Det är det vi vet. Jag ska säga till dig, jag har 5 barn. Alla har välutbildat. Och jag bor här i Sverige 23 år. Jag har jobbat som hästar och betalat till skatt precis som du gör. Vi kom inte hit och bråka och göra någon dum mot er. Förstår du vad jag menar? Vi vill ha våran barn ska ha en fritidsgård i slutpunkt. Vi begär inte miljoner som politikerna lägger i sin ficka och hyra dyra hotell. Det skulle räcka en fritidsgård i Biskopsgården. Vi vet alltid, vi är inte dumma. Tror mig. Och behandla inte oss som djur. Vi är svenska medborgare, precis som vi är. Vi är arga som mammor. Därför våra barn får gå runt här och bli kriminella. Vi vill skydda våra barn. Det är det vi gör, inget annat. Du menar när vi har öppnat mötet och vi går igenom hela dagordningen, då kan inte allmänheten, då kan inte vi ha någon kommunikation med allmänheten. Nej. Vill ni sitta och operera ner våra skolor, våra förskolor? Polisen som står där får inte bra betalt. Vi bör inte ha betalt. Våra barn oroliga med allt. I skolan, allt. Vem ska vi tala med? Jag vet inte. Man skyller själv när du ser massa kriminella här. Det är ni som tar hand om det här sen. C'est pas celle qui fait baver. Demande à Fable avec claque comme nos semelles sur les pavés. La rage de voir nos putains de travées, de vivre
vivre en travers. La rage gravée depuis bien loin en arrière. La rage d'avoir grandi trop vite. Quand des adultes volent ton enfance, pas imagine un mur et un poli de la rage. Car impossible et cette pétard voulu la rage de voir autant de CRS armés dans nos rues. La rage de voir ce putain de monde s'autodétruire et que ce soit toujours des innocents au centre des tirs. La rage, car c'est l'homme qui a créé chaque mur, ces barricades et béton. Aurait-il peur de la nature? La rage, car il a oublié qu'il en faisait partie. Des harmonies profondes, mais dans quel monde la colombe est partie? La rage d'être autant balafré par les piquants des normes. Et puis la rage, ouais la rage, d'avoir la rage depuis qu'on est mort. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout et de là on veut bien nous mener la vie. On pourra plus se taire ni s'asseoir, dorénavant on tiendra prêt parce qu'on a la rage, le cœur et la foi. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout et de là on veut bien nous mener la vie. Rien ne pourra plus nous arrêter, insoumis, sage, marginal, humaniste ou révolté. La rage, parce qu'on choisit rien et qu'on subit tout le temps. Et vu que leurs choix sont bancals, et ben tout équilibre fout le camp. La rage, car l'irréparable s'entasse depuis un bout de temps. Car qu'est-ce qu'on attend pour se mettre debout et foutre le bouc? La rage, c'est tout ce qui nous